Robban här på Deluxe trumavdelning. Idag tänkte vi snacka lite om Bose Pro 32. Vi tänkte testa också att köra ett digitalt trumset till och se om det är något drag i det. När det gäller Pro 32 så säger sig själv att den har 32 drivers i. Den sprider 180 grader och den kastar fruktansvärt långt. I den här finns också mixen som de har i både Pro 8 och Pro 16. Så att det är en kanongrej. Okej, nu ska jag få höra Fredrik testa och se om det är något tryck i det. Varsågod.